Stängdörren, Irvin. Irvin. Stängdörren, Irvin. 1, 2, 3. God morgon! God morgon, god morgon, god morgon! God morgon! Idag jävlar i helskotta smällare. Ja, för en gångs skull så är det inte vi som åker ut för någonting jobbigt. Nej. Jag menar du? Ja, jag sa det. Ja, jag. Det är inte Lukas. Edvin. Edvin. Ja, Edvin också. Jag var uppe i en kran en gång. Svinhögt. För en gångs jävla skull så är det inte vi som åker ut för någonting. Utan det är 6 andra personer här inne. Det är 3 killar. Det är 3 tjejer. Som ska tävla mot varandra om en episk stjärnvinst. Ja. En stor kexchoklad. Det är Oreo också. Det är fast, vänta nu. Finns ingen Oreo. Den har jag kvar i bilen. Exakt. Jag får kexchoklad. En kexchoklad stjärnvinst. Och sen så finns det lite Ferrari-bilar kvar nu. Ferrari-bilar. Men sen har vi ju även... vad fan vi har, vad har vi? Vi har tårta. Ja. Det ska vi... Den ska min tjej få i face. Ska vi demonstrera hur det kommer gå till? Ja, sätt dig ner. Okay. Vi kommer, de kommer sitta så här, som vi sitter nu. Man kommer ha sån här på sig. Ja, just det. Och sån här. Okej, nu hör inte ni någonting va? Jo. Okej, då skitsamma. Så här är det, är faktiskt inte våran idé från början, som allt annat. En polare som jag skickade på några norrmän som gjorde detta, det såg så jävla roligt ut. Våran, hattig, hattig, de kör så här, de räknar till 1, 2, 3, kör man stelsax påse. Ingen av dem kommer veta vem av de här två som har vunnit. Så om ni kör en gång då, kör stelsax påse. 1, 2, 3. Nu får ni köra sax. Nej, ni båda tog sax, så ni får köra en gång till då. 1, 2, 3. Då kan ni ta bort era händer. Som ni såg nu så vann ju, då är det... Som åker på det. Till exempel, kan det vara så här? Nej. Till exempel, och ingen av dem vet. Aj, så jävlar. Jag tror det var något dumt. Nej, jag var snäll där. Den som vinner flest gånger på stensaxpåse vinner stjärnvinsten. Ja, men, det är roliga, det är inte det som är roligt här. Det roliga är att se vad vi får för reaktioner och vad för straff personen kommer åka på. Exakt, och vi kommer börja snällt. Ja. Sen kommer vi trappa upp så de kommer bli mer och mer nervösa. De kommer tänka, fuck, jag vill inte ha en sten mot en sax. Jag vill inte vara med mer. Vi har sagt åt dem att ha oöma kläder på sig och att vara 18 plus så vi inte blir anmälda och skit. Exakt, och sen har vi sagt att ni får inte, vi försöker inte göra er snygga. Ni kommer bli fula efter den här dagen. Ja, jag tror ni att ni är, sa vi. Haha. Haha. Nu kör vi. Vi kör igång. Det är dåligt ljud där, men det är för att vi inte har någon mic. Okej, då är det dags. Vi kör igång. Ni har ingen aning vad vi ska göra, va? Nej. Nej, fy fan, det är bra att ni inte vet det. För då har ni inte kommit. Okej. Okay. I got you. Så de här brillorna. Jag ser på dem där. Så ja, ser du någonting? Jag ser ingenting. In här. Och så, jag kan hålla dina armar. Du satte dig där. Okej. Okay. Där har du en pall. En pall? Så. Nu sitter vi här. Idag ska vi göra stensaxpåse. Svårare än så är det inte. Vilma, du har ingen aning om du har vunnit eller förlorat när du har kört stensaxpåse nu. Nej. För du ser ju inte, vad heter du nu? Isak heter jag. För du ser ju inte vad Isak gör. Nej. Nej. Och det är så här, förloraren i stensaxpåse, den åker på ett litet straff. Så ni kommer ju sitta här, köra stensaxpåse, inte ha en aning om ni har förlorat eller vunnit. Och sen åker ni på ett straff. Och vi börjar lite snällt, vi börjar härligt. Mm. Men sen kommer vi trappa upp den här jävla leken alltså. Mm. Sen fanns... Kör på. Sen smäller det. Är ni nervösa? Ganska. Lite. Ja, ni kan köra. En gång. Yes. Ska man komma här? Det är helkroppsbilden. Är ni taggade? Jag är så mindfuckad vad jag är. En timme senare. Okej. Okay. Då har vi en vinnare och vi har en förlorare. Åh, fy fan! Alltså det där är verkligen hybrid. Alltså det är panik och sånt. Alltså träffa inte så bra. Jag brukar alltid förlora så lilla jag. Men vi kan säga att det kommer kanske bli lite värre och värre för varje steg liksom. Men gud. Ah! Vad fan? Vad hände nu? Det kom någonting. Exakt. Shit. Sten, sax, påse. Fan. Okej, nu kommer någonting hända, men jag svär på allt alltså. Kör, gömma. Alltså hets alltså, på riktigt. Mm. På riktigt alltså. Du ska fan tvätt med.
Oh my god. Det är ju på båda. Oh my, alltså jag är fan flow där alltså. Men vadå, du fick inte, varför säger du något om du inte? Om jag får upp din hand där bara, så kan du hålla den. Är med mig? Nej. Jaha. Fy fan. Håll still. Nej, du får hålla den resten av spelet här bara. Du måste hålla still. Ja, men det är bra. Ja. Fick du den igen? Alltså, har jag förlorat varenda gång? Det är sämst. Åh, herregud. Sten, sax, påse. Åh, fan är det? En slimeboll. Aj. Vänta på det värsta. Åh, bror. Bror. Vänta, oh my god. Det är fan gräddig ju. Mm. Fan vad gud. Okej. Okay. Okej, okay, det är fan energi det här också. Ska vi köra igen? Sten, sax, påse. Det här är fan såsbubblor eller någonting. Såsbubblor? Ja, jag tror det. Såp. Sås. Det blir näsås. Ja, okej. Mm. Det är bra så. Här, vad har du i den? Du har ingenting i den. Men i den andra handen. Vart är den då? Oh! Fan vad det där! Fick du den också? Ah! Vad är det för något? Lisa! Men jag gör det! Lisa, får du någonting? Nej, jag får ingenting. Jag har inte fått något. Det var det jag! Jo, nu fick jag något på tummen. Ja, ni kan köra igen. Sten, sax, påse. Okej, nu jävlar är det någonting här. Åh, oh, fy fan! Var det hänt någonting? Mm. Jaha, men då är det fan lukigt. Nej, inte. Ja, det här är flow, det här är flow. Okej, vi kör, vi kör. Är ni med? Mm. Eller egentligen inte. Nej, men... Jag lovar, det var sån här lera grej. Kan man vara dålig på stensaxpåse? Ja, tydligen. Åh oh, gud! Nej. Fick du något? Jo, det luktar skit. Ja, fy fan alltså. Vart är din hand? Jag vill fortfarande känna vad det är i den. Där. Annika, kör igen. Fuck, det är typ dildo. Va? Nej, det är inte. Oj, det där. Ja, ah, men gud. Det är typ en gurka. Ni kan köra igen. Kondom på gurkan eller? Vad är det för något? Det är typ det helt ärligt. Sten, sax, påse. Du kan ta den handen. Mm. Så. Det är ganska simpel uppgift, du ska hålla den bara. Så kan ni köra en gång till där? Kör jag? Ja. Sten, sax, påse. Let's go. En gång till. Oj. Vänta, ska vi köra igen? Ja. Jag har min hoppare alltså. Håller den här? Ja. Okej. Okay. Smack it, bro. Det är något. Okej. Oh my god, bror! Okej, okay, vänta. Alltså, det kan ta i alltså nästa gång det smackar. Alltså, det känns inte. No mercy. Men jag har redan kört, för länge sedan. Ja, det är klart.
någonting. Dålig, nej. Hur fan vet du vad som händer då? Men jag känner ju på benen att det kom vatten på dig. Ni kan köra igen. Nej. Sten, sax, påse. Annika, köra igen. Nu jävlar händer någonting. Okay. Nu vann jag känner det på mig. Nu kommer smacken ur med. Alltså vad är det där? Det är en kondom eller jag svär på allt. Jag känner det direkt. Ej. Alright, bara det lite. Är den inte använd så är det lugnt alltså. Men är den ny jag tar den alltså. Gud, det bara rinner. Men nu det är det här gröna grejen, jag såg den förut. Jag checkar in här. Slime. Ni kan köra igen. Det känns som att jag har fånat på mig. Vad hände? Får jag ta bort det? Nej. Jag har grädde i håret. Ja, men du har ju grädde i köften hela tiden. Stoppa in i munnen. Då kör jag alltid sprutkan så. Får jag skaka av det? Nej. Ta det i munnen. Ja, kör igen. Sten, sax, påse. Nej, fy fan vad äckligt det där var. Vad är det som luktar, alltså sanningen? Ska vi köra igen? Nej, det är stopp. Vet, om man sjunger så blir det faktiskt bättre alltså. Det är så. Ja, synd att jag inte kan sjunga. Nej, fy fan vad... Oh my god, bror. Vänta. Okej. Okay. Oj, jag ska inte svara. Nej, men alltså det är chill. Men nej, fan, någon blir... vänta. Men det är våt nu, är du blöt? Vänta, alltså nu har jag vatten i hela örat så jag måste tumma den här. Så, ja. Är det blöt? Fan, ja, de... Oj jävlar, ni går fan all in alltså. Challenge här. Ni går fan all in. Oj, jag var in där. Fan är det nu? Det är ägg, usch! Fick du ett ägg? Åh! Oh my god. Men det ramlade ju bara av. Fick du ägg på det? Ja. Hur kunde jag få det då? Jag kastade det på mig. Vad fan? Är du seriös? Nej, jag vet inte. De kanske kastar två. Sten, sax, påse. Åh, vad kallt. Jag håller så över. Nej, inte igen! Nej, fy fan, det här var ju något äckligt! Alltså jag har flow i det här gamet alltså. Nej, men, vad är det som händer? Det här var fil, jag hatar fil. Alltså det går bra alltså, för mig. Alltså Lisa Holm, allt är ditt fel att jag har ställt upp på det här känner jag nu. Men det går bra, jag har fan game. I got the game. Tyvärr. Okej. Men fy fan, det luktar ju kattmat. Åh fy fan. Sten, sax, påse. Okej, okay. Den var jävligt god faktiskt, sanningen. Nej, var det choklad på den? Jag fick inte se någonting. Nej, det var inte choklad. Okej, okay, bra, du är lugnt. Men fuck alltså. Du har lärt dig visst på choklad. Det går inte bort på kläderna, fan. Ja, så menar du. Ja, du menar så. Är det ingen choklad? Okej.
Nu är det sista gången, sista straffet här nu. Okej. Okay. Är ni med? Mm. Åh, oh, nej! Vad fan är det? Nej, vänta, du kommer över hela vägen här. Oj, shit, sorry. Oj. Ni kan ta av er era ögonbindlar. Jag tror vi har en ganska solklar vinnare. Av er två. Jag tar. Har du två mått på mig? Du fick ju rätt på huvudet. Vet du vad jag tror det är? Det är karman med armen, vet du. Ja. Ägg? Ja, det är hur mycket som ägg. Ja, men det ligger i ditt knä nu i ägget. Där. Fy fan. Men vi sa ju oömma kläder, du har jeanshorts. Jag trodde vi skulle vara i skogen. Jag vet, men jag tänkte bara, okej, men alltså, man får liksom se bra ut samtidigt som man flexar med kameran. Så ja, här levererar jag någonting i alla fall. Du får kolla på... Oh my god! Åh, jävlar! Jag trodde det var det. Du ska kanske ta den på. Oj, shit! Jag har ganska in på väggen. Vem tror ni vann? Jag måste ju vunnit. Du måste ha vunnit, ja. Åh, jävlar! Har du grabben i näsan? Ja. Åh, oh, jäklar. Ja. Men vet ni vad? Ni kan gå in på toaletten. Jävlar. Och så kan ni göra ordningen så ska jag fixa. Vi kan få... Du vill ha det här pappret eller? Vem ska ställa här då? Du? Nej. Ja, men nej. Du är nyast av oss. Nej. Det är sist in på ställa. Nu går jag hem. Här då, Lukas. Tack så jättemycket att ni var med. Tyckte ni var bra eller? Jättebra. Skulle ni vilja göra det igen? Typ nu i eftermiddag? Ja, vi kör. Du är bra. Okej, men det är så här, vi har ju en vinnare som vinner stjärnvinsten då. Det är ju en hel kexchoklad här. Så det är mycket som står på spel. Men jag tyckte att de två som var värst, det var ju Lisa. Det var vi. Wow. Lisa. Ja, lätt. Tyckte du också det? Ja, men den som var bäst på sin sexpåse. Det är ingen snack om saken. Nej, det var han. Så han vinner utran här. Exakt. Är det för dig? Ja. Nej, men vad trevligt. Ja, så kan du checka den. Du kan ta den, Lisa. Applåd. En applåd. Och så tar vi varm. Eller? De är jävligt goda de där. Ja, det är därför ni ska ta dem. Nej. Ta dem. Ja, det är också en idé. Det är nog det snuskaste vi har gjort. Eller så här. Mm. Mest smutsigaste. Ja, ibland blir det så. De fick feeling i slutet där. Och det ska de fan ha. Frågan är om det... Vi förtjänar ju det här. Alltså att det skulle, egentligen skulle det kunna varit så mycket värre. Fan, de fick ju fan en tårta vill jag säga. Jag tycker det är mycket värre för oss än för dem. Vi får ju fan ställa upp där. Så jävla grisig. Om ni tyckte om det här så kommentera gärna det. Och likea. Hur många likes? Alltså man vill ha mycket likes för att vi ska behöva göra det här igen nu. Ja, ska vi säga... Ja, men 30 000 likes. 30k likes. Ja, då gör vi det igen. Då blir det tårta igen. Nästa gång kanske vi tre sitter där mot följare. Eller våra familjemedlemmar. Flickvännerna. Just det. Tryck upp en tårta i Loves ansikte. Nej, nej, det går inte. Fan, det går här. Då trampar man ut i mattan sen. Ja, kolla här. Vi måste ta bort plasten. Hela jävla mattan. Ja, vi syns i nästa avsnitt i alla fall. Ja. Tack för idag. Ha det bra. Ringklocka. Ringklocka.